Vi hade containrar inne på våra gårdar och bilarna åkte in och hämtade containrarna och de körde också ner containrarna. Det var mycket hantering med dem. Det kostade mycket pengar. Det här är en kostnad initialt, men vi tjänar ganska fort in de pengarna. Jag blev jätteglad när jag fick veta att vi skulle göra om de här gamla sophusen till de här nya två behållarna. Och en av dem skulle ju då vara just för kompost. Så att i och med att vi kunde börja göra det så började jag ganska omgående faktiskt. Det är otroligt mycket smidigare. Vi märker ju inte när de tömmer. De kommer hit och tömmer och ja, det är inget vi tänker så mycket på. Vi blir inte störda alls. Till skillnad mot när vi hade de här stora containrarna som skulle hanteras fram och tillbaka. Och sen kostar inte matavfallet någonting. Och dessutom så är det ju en god sak för miljön att vi hanterar matavfallet och återvinner det. Så vi känner att det är bara plus.